Hej, dessutom blir det Beck i kvällens hjärta. Men vi ska börja med att bekanta oss med musikbyråns norrländska favoritskägg. Ja, vi ska hälsa på David Sandström, en fascinerande musikkameleont med en låga som aldrig riktigt verkar slockna. Något han visade i hardcorebandet Refused redan för 10-talet år sedan och som han idag omsätter i någon slags skäggpop med bandet Overdrive. För tillfället är David Sandström inte aktuell med någon ny skiva, men däremot med en låt som följer med senaste numret av den här tidningen, Provins, en tidskrift om norrländsk litteratur. Låten den heter In the Presence och den spelades in i en lånad sommarstuga utanför Nordmaling i somras. Mitt under brinnande fotbolls-VM när solen aldrig riktigt går ner över Norrland och myggen vägrar sluta svärma. Yeah baby I like it raw. Ooh baby I like it raw. Yeah baby I like it raw. Han har alltid varit så här ganska men han vill inte göra det som folk tror att han ska göra. Jag tycker att det är som David. Det är som berg- och dalbana. Ibland tycker jag att det är fullständigt briljant. Ibland är jag bara så här, rycker på axeln, men nu har jag ingen aning vad du håller på med. Jag tror att jag svarar ofta nej när jag tänker ja och ja när jag tänker nej. Ja, här har ni honom, 31-årige David Sandström, någonstans i sitt älskade Västerbotten. Dödsmetall, hardcore, klipp och klistra, rock och folkmusik. Sen tidigt 90-tal har han flörtat med väldigt många olika uttryck och stilar. David Sandström är en av de mest egensinniga och otåliga musiker vi har i Sverige. På senare år har han fokuserat på ganska så rak popmusik med sitt band Overdrive. Men även om han levererat mängder av popdängor så är han märkligt, ja nästan pinsamt ignorerad av hela det svenska musiketablissemanget. Annat var det i mitten av 90-talet, för som trummis i Sveriges genom tiderna största hardcoreband, Refused, var David Sandström en riktig mediafavorit och en given åsiktsmaskin i diverse debattprogram. Lyssna inte på mig. Tro inte på vad jag säger. Tro inte på någon som är i tv och pratar om saker. Stäng av tvn. Vi snackar bara skit. Allting som är på tv på låtsas. Människor har ju ett bredare känsloregister än liksom... Tycker du om att dansa överhuvudtaget? Ja, det gör jag. Och själv är jag inte på något sätt fin kultur, utan jag är punkare, spelar i punkband. Ja, men det är väl ganska flott i och för sig, va? Det är jävligt mycket viktigare att säga saker än att egentligen ha rätt. En ny ungdomsrörelse är på gång, och av någon anledning har Umeå blivit ett slags centrum för den här rörelsen som kallas för Straight Edge. För att kunna förändra någonting för det här samhället idag behövs ju förändras, så måste man börja med att förändra sig själv. Ja, det beror ju på att vi har en son som har försökt få oss att inse att vi har ätit fel. Och David körde med en viss protest, han ville inte äta med oss om vi åt kötträtter. Så då sa vi det att okej, vi äter vegetariskt hemma.
jag skulle inte vilja göra en platta. Det är en massa band som gör det, som utvecklar liksom en stil och hittar som en fåra och någonting som är deras och som är säreget för dem, och de kanske blir tongivande för en utveckling på ett eller annat sätt, liksom att popmusiken rör sig åt ett håll. Men för mig så är det som att jag tror att jag är mycket mer egoistisk än så. Och att jag kan tycka att om jag är fascinerad av liksom en form som jag vill prova, eller på något sätt att jag skriver någonting, så gör jag det. Gör jag en låt. Och sen så, om jag inte gör en enda till låt som påminner om det där, så tycker jag inte att det är något problem. Liksom. I believe in putting instruments to use. In a house, in a building, one's written on a paper in a room. All the places are that we need to come. Tell you we come in. Wow! Inte riktigt, tycker jag. Men vi kan ändå inte, jag kan ändå inte lägga något mer nu. Men testa den imorgon och så sjunger du upp och så. Ja, precis. Är han inte väldigt förbisedd som artist? Jo, det var det jag skulle säga också, att David Sandström saknar även en större publik. Man glömmer ju också att musik är mycket mer än summan av ett par ackord och melodi. Att David är en kille som alltid har gjort det lite svårt för sig själv. Och David är också en kille som... Han är ju som David, han är ju den, som jag säger, lite kultkufig kille som är lite svår och han är som lite märklig. Och det avspeglas ju också i hur folk uppfattar musiken. Visst sätter du ner och bara bryter ner det, bara vissa av låtarna är klockrena pophits. Men satt i sitt sammanhang så tycker folk att men det är lite konstigt, för att det är David som har gjort det. Once I had a notion of something they could never destroy. I left it in the pocket of a coat long since outgrown. And I'm making that a grace, that innocence. Ibland kan jag vakna upp och tänka så här: gud vad konstigt det är att jag jobbar så jävla hårt med musiken och tar det på så otroligt allvar, men att jag liksom inte jobbar någonting på själva skivorna och lägger ner tid på en publik. Ibland kan det slå mig att det är jävligt konstigt faktiskt. Brass. Nej, du borde byta ställe på tv, vi kan inte kolla på matchen där. Nej. Oj! Tvåan! Det var det ju! Var det? Stannade inte på. Tvåan! Hur bra bild som helst! Det finns ju tvåan! Avbryt. Spelat till Kafu som inte är offside, den avgör. Vad fattigt! Tilläggstid 3 minuter. Ricardinho. Matchen är slut i detta nu. Brasilien spelar i kvartfinal. Programmedveten. Frågan är vilken är den som är. Canvas. Most of us trace our lives with the lightest crayon in the box. Jag tror för att jag i perioder av mitt liv spelat, varit understimulerad musikaliskt, att spelat musik som inte har varit så väldigt spännande och spelat med, men alltså just under hela den hardcore-svängen så var ju inte musiken det centrala.
Och för mig så var det alltid helt centralt hur musiken lät och vad som hände med den. Vad som hände i musiken var det som... Och sen var allt annat, politiken och du vet, uppmärksamheten och alla de här rörelserna kring det. Tyckte jag var så här skojiga liksom, typ som hobby, eller du vet, som en hobby eller som var något att göra, alltså något att som titta på tv, det var så här skojigt allt som pågick. Men musiken var liksom det centrala, men så tror jag inte att alla kände. Vad menar du, att det var viktigare att vara vegan än att gilla rockmusik liksom? Mm. Det gjordes inte så mycket bra plattor i den där. Men vad tycker du om Refused-plattor idag? Jag tycker att de är bra. Jag tycker att vi var ett ganska bra band, men jag tycker inte att så många andra var så bra. Ibland kan man få en känsla av att du tycker att det kan vara så här knäppt att titta bakåt och såna här grejer. Tycker du att det är jobbigt med din egen historia? Ja, särskilt i det här skedet när jag håller på med musik och träffar journalister, så tycker jag att det är väldigt spännande det som pågår. Och då blir det jävligt konstigt när det blir så här, men du, för 10 år sedan, kommer du ihåg det? Så man bara, 10 år sedan, bara, jag var så här finnig och pantad och gjorde tråkiga, platta saker som levde om. Vad fan ska jag prata om det för? Jag blickar rakt ner in i gitarren, liksom. Eller jag, du vet, bara precis där jag är nu. Och det jag håller på med och de låtarna som jag skrev igår. Liksom. Det är alltid det intressantaste. Vi precis repade in en låt som jag tycker är så fruktansvärt bra. Och den tycker jag är mycket bättre än allt det som du vill prata om hela tiden. Men klart, du har inte hört den låten än, så det blir svårt att prata om den. Men du, tills vidare kan du lyssna på den här. Det här är en låt av Kids of the Ranch. Som heter Family Life. Family life, you can be your wife or politically unsure. You try to grind down to the core, you spunk, you flunk your test one more. You try to be the shore that stays firm as the tide comes and goes. It's all a lie, you see the dolphins cry, as fish escape their bloody jaws, then your own claws, you see no reflection in mirrors, no cross on the door, so come inside without deciding good or bad or who's the best you've ever had or known and was alone. Now you see it clearly, the sky is within and the without, and of all the words that come tumbling down, there's not a one that can portray the loss.